är din lilla fot av talleträ, är ditt lilla knä av tre armarna båda. Ditt hår är risigt men mjukt ändå, och i dina ögon de sömniga små, det sitter två tårar av koda. Hela vintern 1973-1972 före Kristus, det vill säga den vinter som följde efter Stens och Flisas Egyptenresa, gick pappa Ben och mamma Knota klädda i de egyptiska peruker barna haft med sig hem. De skyddade öronen så bra mot kölden. Och barna tröttnade aldrig på att berätta hur varmt och skönt det varit i Egypten. En dag när alla var nere vid stranden, där mamma Knota öste upp isvatten i det vackra egyptiska handfatet, kunde pappa Ben inte tiga längre. Nu har ni ungar tjatat så mycket om det där Egypten, så nu ska banne mig mamma och jag åka dit också. Jag ska bygga en flotte som rymmer hela familjen, med husdjur och allt. Redan dagen därpå satte pappa Ben igång. Han fick med sig några ekenskisar ut till skogen på Södra bergen. Och där valde han ut tre präktiga ekar. Men inte vilka ekar som helst. Nej, de ska vara ihåliga, sa han, så att det är luft in i dem. Sen så täpper jag till hålen och sen flyter flotten så på ejderdomskuddar. Rena luftkuddar för kosten. Hårfagre och kossan Mura fick slita hårt med stockarna. Men ner till stranden kom de. Som byggplats valde man en låg bergsödde som sluttade sakta ned mot det ännu isbelagda vattnet. Ryktet om flottbygget spred sig hastigt i Stockholmstrakten. Alla ville vara med och släppa stockar från holmarna i kring. När isen gick upp i början av maj var flotten nästan färdig. Och här ser man hur pappa Ben var före sin tid. Den uppsvängda försteven med djurhuvudet på blev ju inte modern förrän 3000 år senare på vikingatiden. Den stora sänkhoven på taket var ju nödvändig för att familjen skulle få fisk under den långa sjöresan. Och själva torvtaket som man just håller på att lägga måste man ju ha för att kon och hästen alltid skulle få frisk gräs. Längst till höger ser vi hur ekenskisarna smörjer in klippan med sälspäck så att flotten lätt skulle kunna åka i sjön. Och så kom den stora sjösättnings- och avresedagen. Alla ekenskisar var förstås församlade, med kung Kis av Eken själv i spetsen. Många hade också hustru och barn med sig. Och familjen Hedenhös var ombord, med häst och ko och hund och skeppskatt och proviant för flera månader. Före sjösättningen höll pappa Ben ett kort tal. Vi på Stockholmen, ropade han genom det starka vindbruset, tackar er alla från det övriga Eken och holmarna här omkring. Utan er hjälp hade den här flotten aldrig blivit byggd. Antiki ska den heta. Och nu ska ni hjälpa mig och knuffa den i spat. När jag säger knuff så suger ni i för konkis och fastlandet. Kniff! Knaff! Knuff! Under allmänt jubel började flotten glida ner för den väloljade klipphällen. Och plums! Låg den i vattnet. Skummet yrde och vinden ven. Färden hade börjat. Lycklig resa! Hälsa Egypten! Ropade man från land. Men hedenhösarna hörde bara vinden och vågsvallet. För den friska västliga brisen stävade Antiki rakt ut genom Stockholms skärgård, som för 4000 år sedan var mycket öppnare och grynfriare än den är nu för tiden. Och ungefär vid Sandhamn slog vinden om som på beställning till nordlig, nästan halv storm. Med 10 knops fart bar det iväg längs ostkusten. Ur grottan tittar bonden med undran och med skräck
Vem är den vilda seglaren som sätter av i sträck? Här går undan, ropade pappa Ben uppmuntrande till uppskrämda familjen nere i kabyssen. Snart ser vi Egypten. På tredje dagen rundade man Skåne. Och sen följde en lugn och jätteskön resa upp genom Kattegat. Vinden har precis slagit om till sydlig. Pappa Ben och mamma Knota gonar sig i solen på akterdäck. Sten sköter utkiken medan Flisa och Urax och Kossan och Kusen och skeppskatten i Utina hejar på tumlare och delfiner som gör sina konster runt flotten. Då och då lämnar pappa Ben rodet till mamma Knota för att hoppa upp på torvtaket och pröva lyckan med den vridbara sänkhoven. Bland andra måste ju katten ha fisk. Vid fint väder grillar man fisken på en grill på fördäck. Annars sköts matlagningen på en stenhäll inomhus. Ja, det var en skön resa. Än så länge. Men snart kom man ut på Skagerrak och Nordsjön. Dyningen började gå hög och vinden friskade. Och till råga på allt, vid norska hörnet kom Golfströmmen söderifrån och drev flotten norrut över norska havet. Vi åker åt fel håll, gastade Sten inifrån kabysen. Egypten måste ligga åt andra hållet, åt solen till. Kan inte hjälpas, ropade pappa Ben tillbaka. Din farbror Nilsson kunde kryssa, men vi måste följa med strömmen. Så kom det sig att familjen Hedenhös fick följa med Golfströmmen ända upp runt Island och sen ner längs Grönlands ostkust. Och hela tiden åkte man en hisnande berg- och dalbana på de fräsande vågorna. Nog var alla lite sjuka ombord, men i det stora hela klarade man sig sagolikt bra. Men vinden och vågorna minskade mer och mer. Och på 93:e dagen låg Atlanten alldeles kavlugn. För första gången på länge kunde pappa Hedenhös släppa rodret. Antikiflotten drev nu sakta söderut längs den nordamerikanska ostkusten. Som tydligt kunde skönjas på höger, vill säga styrbordssida, genom den lätta dimman. Land! Ropade pappa Ben ut över vattnet. Om en stund kom ekot från bergen med en lätt, tydlig amerikansk brytning. Land! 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 Men pappa Ben visste förstås inte att det var Amerika han såg. Lika lite som Columbus visste det 3463 år senare. Columbus trodde ju att han kommit till Indien. Pappa Ben trodde att han kommit till Egypten. När solen plötsligt bröt fram och flotten glitt in mot en stor öppen havsvik med en massa märkvärdiga höga träd i, skrek pappa Ben mycket riktigt: "Hurra! Det är Egypten!" "Nej, det är det inte alls det," hojtade Sten. "Så såg det inte alls ut där. Det här måste vara någonting helt annat." Och det var verkligen någonting helt annat. Familjen Hedenhös hade kommit till Urjork, Stenåldramerikas huvudstad. Den var uppbyggd av väldiga sekojaträd, eller mammutträd som den vanligen kallas, och som än idag finns kvar i Kalifornien. Och stan beboddes av en indianstam som kallades irokeser. Och på babordssidan såg Hedenhösan en kolossal mammuttall med en stentomahawk i den uppsträckta kvistnäven. Det var irokesindianernas frihetsstaty. För på den tiden härskade indianerna fritt över hela Amerika. Inne i viken låg själva stan på en ö mellan två flodarmar. Den ön heter numera Manhattan och floden kallas Hudsonfloden. Och från den ön gick en bro över till en annan ö som indianerna kallade Långa ön. Indianernas fina hängbro är numera ersatt av Brooklynbron. Undra på att hedenhösarna trodde att de drömde. De höga tallarna med hål i såg ut som de skrapade mot skyn. Rena skyskrapor, sa Sten. Och jättetallen med yxan ser ju nästan ut som en trädocka, sa Flisa. Ja, det här var allt något annat än martallarna hemma på Stockholm.
Naturligtvis väckte hedenhösarnas ankomst stor uppståndelse. Luften dallrade av indiantjut. Nog hade pappa Ben hört vargarna yla hemma kring Stockholmen, men det här var värre. Sten och Flisa och mamma Knota hade vettskrämda klättrat upp på torvtaket. Urax skällde, mura råmade och hårfager gnäggade. Kanoter med röda krigare kom utpaddlande från stränderna. Kraftiga röda nävar högg tag i flotten och bromsade farten. Hugg! Blekansikten ut ur Urjork, ropade man. Nu är vår sista stund kommen, mumlade pappa Ben. Och världens blekaste blekansikte blev han när en stor kanot med en man med vit fjäderbuske kom glidande. Upp med händerna, ropade fjäderbusken. Tydligen deras konkis, tänkte pappa Ben. Bäst att lyda. Hugg! Jag var hövdingen Vita fjädern. Blekansikten var mina fångar. Har vi aldrig sett blekansikten förut. Tråkigt vårt land var upptäckt av vit man. Blekansiktens hud har legat länge i vatten och har tappat färg. Men plötsligt hände någonting konstigt. Vita fjädern hade fått syn på Flisa som stod med trädockan i vädret. Hugg! Vit flicka har varit docka som ser ut som röd man frihetsstaty. Kanske blekansikten vara frihetsgudar. Hugg! Vita fjädern föll ner på sina knän. Hugg, äss! Svarade pappa Ben. Blekansikten var inga gudar alls. Upp och hoppa, stora hövding. Välkommen ombord. Och med ett fjädrandet skutt stod vita fjädern på flottens däck. Hugg! Brukar fredspipa, sa hövdingen. Tack, icke rökare, sa pappa Ben. Men bara vänner ändå. Konstigt nog förstod man varandras språk riktigt bra. Flotten lotsades in till Manhattankajen. Hedenhösarna enbjöds att bo i en av skyskraporna. Men de ville helst bo kvar ombord. Aldrig i höghus om man har barn som mamma Knota. Då hör de inte när man ropar. Men blekansiktsfamilj måste upp och titta utsikten, sa Vita fjädern. Och så bar de iväg upp i en handvevad hiss. Flisa och mamma Knota var nog lite skrajsna, för det gick lite knyckigt. Men snart var familjen samlad uppe på stans utsiktstorn. Härifrån såg man alla skyskraporna, minst 50 stycken. För 100 år sedan här var det bara tät mammuträdunge, berättade Vita fjädern. Men min farfar, listiga räven och hans eurokeser har varit urholkat träden och flyttat in i wigwams ovanpå varandra. Nu dock flesta tak och golv var instörtade. Höghusstad var en felbyggstad, slutade Vita fjädern. Plötsligt hördes musik. Vinden hade friskat i och musiken kom från de tomma fönstergloggarna. Varje skyskrapa var som en flöjt eller orgelpipa, var och en med sin ton. Ju mer vinden friskade, desto starkare ljöd flöjtkonserten. Full storm, det ligger sånt oväsen så det hörs nästan till klippiga bergen, hojtade Vita fjädern. Därför många gamla irokeser också var lomhörda. Nu förstod hedenhösarna varför de flesta irokeser bodde i tält utanför staden. Detta tätortsbuller kunde ju ingen leva i. Men vinden mojnade och utsikten var jättefin. Åt öster såg man havet, åt väster såg man prärien. Och den var intressantare. Stora jordar, bisonoxar rusade fram och tillbaka.
som våra dagars expresståg. Men titta, ropade Sten och Frisa. Det springer röda män framför. De måste ju bli ihjälstångade. Ja, vi kan inte stå här uppe och titta på detta. Låt oss åka ner igen, sa mamma Knota. Hugg, sa Vita Fjädern. Fru Blekansikte vara lugn. Röda män vara vältränade och kunna springa fortare än bufflar. Till sist alla bufflar blir trötta. Bara någon pigg buffel vara kvar. Röda män lurar denna buffel springa rakt mot stort träd. Där röda män skyndas in och skjuta med pilbågen. På kvällen mitt röda folk kunna äta härliga bisonoxfiléer. Ja! Och så bar det neråt igen. Det var inte bara mamma Knota och barna som var upprörda över irokesernas livsfarliga sätt att jaga. Efter nedkomsten gick pappa Ben fram till Vita Fjädern där han stod med sina närmaste män. Hugg! Förlåt, stora hövding, sa pappa Ben. Men vore det inte enklare om buffeljägare målade sig vita? Då kunde de gå ända fram till vildaste bufflar och kanske till och med tämja dem. Buffeltjurar vara arga på allt rött. Hugg! Röd man, nu blev jag arg på vit, svarade hövdingen. Vit man icke lägga sin bleka näsa i blöt. Röd man vill jag vara röd, icke vara feg mot buffel. Men för att visa vad han menade bad pappa Ben att få bli utsläppt över vindbryggan som ledde till prärien. Där det just stod en väldig bisonoxe. Och se, han gick fram och kliade bisonoxen mellan hornen och återvände sen helskinnad över vindbryggan. Jo då. De röda männen tyckte att Blekansiktet Hedenhös var ett väldigt duktig. Och han blev utnämnd till hedershövding och fick namnet Buffalo Kill. Han som killade buffen. Men det fanns andra som också gillade bufflar. Just som pappa Ben satt och fick de brokiga hövdingfjädrarna på huvudet kom Sten och Flisa flåsande. Pappa! Pappa! Mura har smittit över till bisonoxarna. Hon simmade över floden. Ja. Mura som släpps på bete på en grön plätt bakom en hög kaktushäck hade fått syn på ett par stiliga bisontjurar och tänt direkt och tyckte att de såg spännande ut. Flörtigt smilande smög hon längs den taggiga häcken. Hon ville inte hoppa över och riva sig. Och när häcken tog slut, plumps och simma, det kunde hon. Innan någon han hindrade dem kastade sig barna upp på Hårfagre, som inte fått röra på påkarna på länge och längtade efter en galopp över den vida prärien. Och ett uppfriskande bad var ju inte så illa att börja dagen med. Sen skulle Mura snart vara fast. Men Mura kunde minsann skumpa på riktigt fort om hon ville. Och det ville hon nu, i sällskap med en jättetuff bisonkavaljer, som också genast blev förtjust i henne. De båda var redan långt på andra sidan prärien, inne bland de gröna kullarna. Att klövigt klöv får skutta i mjuk klöver. Rena paradiset, tyckte Mura. Men det tyckte inte Sten och Frisa på Hårfagre, som var långt, långt på efterkälken. Hela eftermiddagen följde de Muras spår. Urax kunde störtsäkert skilja Muras klövlukt från 10 000 bisonoxars. Men dagen var varm. När kvällen kom somnade alla fyra på en liten äng. Och väcktes på morgonen av en vänlig indian i stenålders overall och störtkruka. Oh, what a wonderful morning! Sjöng han glatt på uramerikanska. Mig heter löpande bandet och hava stor hästkraftsvagnfabrik. Hava aldrig sett små blekansikten förr.
I själva verket var löpande bandet ingen mindre än herr Urford själv. Han körde en tvåhästars kärra. De två hästkrafterna bestod av två små uramerikanska ponnis som hade precis samma färger som den amerikanska flaggan skulle få 4000 år senare. Fast det visste ju inte Sten och Flisa. Hästarna hade till och med en vit stjärn i pannan. Små blekansikten söka något, frågade löpande bandet. Vi söker långhårig kossa, sa Flisa. Hög, aha. Långhärig kau, hög. Långhärig, hungrig and thirsty kau kom att stappla till min verkstad gårkväll, sa löpande bandet. Små blekansikten kanske också vara hungrig and thirsty. Mig hava både mat and water under förarsäte. Sen följa mig verkstad och träffa kossa. Löpande bandets häftkraftvagnverkstad låg på en kulle en bit därifrån. Ett jättestort bygge. Och i en hage utanför betade en massa små hästkrafter. Rena polkagrisarna! Knäggade hårfrager. Fast han aldrig hade sett några polkagrisar. Inte skoja med de uramerikanska färg, sa Flisa. Men tystnade tvärt när en fabriksny tolvhästars kärra kom utrullande ur den stora porten. Hugg! Utropade löpande bandet. Där på blekansikten se hur tid går framåt. Nu människa ska sitta fram till och styra hästkrafter. Men vi vill nog hellre sitta ovanpå våran hästkraft och styra, sa Sten. Blekansikten nog vara från urland, sa löpande bandet lite hånfullt. Så förevisade han sin fina vagnfabrik. På en stor öppen gård jobbade röda mekare med hopsättning av hästkraftsvagnar av olika modeller, med eller utan ratt. Löpande bandet var så stolt att han kunde spricka. Men Sten och Flisa var också stolta över sin store hårfagre. Särskilt när verkstadsbasen, som förresten hette Buffalo Bill, utropade. Sån där stor havremotor var bättre i kärra än vår lilla röda. Sten och Flisa förstod de rödas språk riktigt bra. Även om de inte begrep det där med havremotor. Längst bort stod Mura. Överraskande pigg och glad. Hejsan, Mura! Förlåt att vi skrattar, sa Flisa. Ja, våran ko ser verkligen komisk ut, sa Sten. Egentligen skulle du ha smisk på baken för att du smet. Men du har visst fått straffarbete istället. Ja, hugg, sa löpande bandet. Eran kossa var alltså utvilad på morgonen. Så vi tyckte hon kunde ut och provköra. Om jag var elak indian, jag säger att blekansikten får tillbaka kossa om jag får stark häst istället. Men jag var snäll indian, så jag bara säger, vi allihop åker till vit pappa och mamma. Och sedan hårfager också fått en kärra att springa i. Och Sten sagt att han absolut ville styra, satt man igång. Sist kom verkstadsbasen Buffalo Bill i en sexhästars. Det blev en färd över prärien som Sten och Flisa aldrig skulle glömma. Strax utanför verkstadsporten hade Buffalo Bill med sin sexgrupp lagt sig i täten för att hålla fart och visa väg. Till råga på allt kom en bisonjord och deltog i kapplöpningen. Naturligtvis med Muras fästman i spetsen. Sten styrdes armarna värkte. Och för stackars Mura blev det hårda bud. Men med hängde hon. Allt för reklamen, skrek löpande bandet.
framför hästkraftvagnar. Och stor var hans triumf när till och med de förbluffade bufflarna började sacka efter. Så kom han äntligen fram. Vindbryggan var nere och på den stod pappa Ben och mamma Knota och Vita Fjädern, som i ett helt dygn stått i utsiktstornet och spanat ut över prärien. Det blev puss och kram förstås. Jo då, puss och kram fanns även under stenåldern. Åtminstone i familjen Hedenhös. Och så fick de tröttkörda mura och hårfagre vatten. Och så sa mamma Knota till pappa Ben. Snälla, rara Bengubben. Lova mig att vi snart får fara hem till lugna gamla Stockholmen. Den här uramerikanska takten klarar vi inte. Oförskämt av den där löpande bandet att hetsa våra stackars djur på det där sättet. De pallar inte. Vi pallar inte. Lova, Ben, lova. Och så sa Vita Fjädern till löpande bandet. Gör inte om det där. En sak är att blåköra med dina vältrimmade blåröda sextingar. En annan sak är att busköra med mina gästers ädla men otränade husdjur. Hugg! Jag har talat. Hugg, sa löpande bandet. Jag vill ju bara veta vad de gick för. De var ena rackar och kuta. Jag köper dem av blekansikt. Shut up! Ingen snack om det, sa Vita Fjädern. Sen alla lugnat sig inbjöd löpande bandet pappa Ben till en åktur på prärien med sexhästaren. Man rastade på ett ställe där bisonoxarna stångat i kull flera mammuttallar som irokeserna gjort hål i och använt vid jakten. Medan pappa Ben stod där och spanade fick han plötsligt syn på några mystiskt lysande stenar. Titta, sa han och böjde sig fram för att ta upp dem. Stopp, skrek löpande bandet. Inte röra! Stenarna vara uran. Blekansikte kunna flyga i luften. Flyga i luften? Du sa en sak, utropade pappa Ben. Blekansikte fick snilleblixt. Blekansikte ska flyga i luften med hela familjen. Hem till Stockholmen istället för lång sjöresa. Flyga i luften med stora trädet där borta. Och du och dina duktiga mekare ska hjälpa Blekansikte göra världens första jetflyg. Löpande bandet fick en chock, men kvicknade kvickt till igen. Och här har man pallat upp det stora trädet som ska bli världens första jetplan. Löpande bandets mekare jobbar som slavar, fast några slavar är de inte alls. De är alla delägare i den stora hästkraftvagnfabriken där de lär sig konsten att såga till stockar och yxa till kärrhjul med sina klumpiga stenåldersgrejer. Hela familjen Hedenhös är förstås med och tittar på. Och pappa Ben har redan döpt flygvidundret och satt sina hövdingefjädrar på taket. Och eftersom denna luftskuta ska drivas med uran ska hon heta Hurania, sa han. I bakgrunden ser vi en studiegrupp från Urjorgs yrkesskola för snickare. En vecka senare, rodret och vingstolparna och ena framhjulet och själva styrhytten har kommit på plats. Man håller just på med att prova in dörren till passagerarrummet. Spännande, Bengubben min, säger mamma Knota. Fast nog ser det lite farligt ut. Kanske vi ändå skulle tagit båten. Men du vet väl bäst. Ja, jag vet i alla fall att vi kommer hem fortare med den här, säger pappa Ben. Och så slipper vi allt gångeliganget och sjösjukan. Jag litar på uranet. Och här görs de sista förberedelserna för avresan. Urania står stadigt på alla tre hjulen. Vingarna är täckta med prima prärievargsskinn. Rodelinorna är klara till ratten i styrhytten. Försiktigt, försiktigt står pappa Ben och skyfflar in uranet där bak. Uranet som i startögonblicket ska klyvas av en vass, uppgillrad yxa. Som ska falla ner när pappa Ben drar i ett rep från förarplatsen. Ilastningen av djuren går bra, även om Mura spjärnar emot och ser sig om med en tår i ögat. Var är min bisonfästman, småbläddrar hon. Tänker han verkligen inte komma och säga adjö?
Men ingen bison också syns till. Han har tydligen glömt henne redan. Och han som kanske ska bli pappa snart. Nedräkningen har börjat. Indiantrummen har ekat mellan Urjorks skyskrapor. Hundratals irokeser har kommit för att bevittna de tokiga blekansikternas himlafärd. De som står närmast uranet håller för öronen, för det kommer nog att smälla ordentligt. 7, 12, 9, ropar löpande bandet. 6, 13, 5, 4, stenyx i, kax i, kör! Pappa Ben drar i repet. Uranet tänder med ett brak. Urania lyfter. Hurra! Vi flyger i luften! Ropar pappa Ben genom spraket och dånet. Uranet funkar! Rodet funkar! Allt väl ombord? Duktig pappa! Skriker Sten och Frisa. Pappa piloten gör en extra avskedsväng över Urjork. Vinka ungar, hojtar han bakåt i kabinen. Den här stan får ni nog inte återse i brådrasket. Vilken fart, Knota! Det är allt annat än gamla antiker som ligger där nere vid bryggan. Farväl, du trogna skuta. Hoppas vita fjädern hans irokeser får nöje av dig vid hajfisket. De lovade att inte använda dig som krigsfartyg. Och nu, Urania, till havs! Till havs! Och här ser vi i genomskärning hur familjen Hedenhös har det inne i Urania några timmar senare. Det har gått undan värre. Man är redan halvvägs ut över Atlanten. Trött av allt ståhejet tar mamma Knota en tupplur på den heltäckande vargskinsmattan som är fastklistrad i golvet med fisklim. Frisa ger kissen Egyptina lite muramjölk. Sten trattar ut Uraks lurviga päls med en stor benkam. Och hårfager och mura mumsar präriegräs i godan ro. Allt är bara frid och fröjd på mer än 1000 meters höjd. Och pappa rattar glad och nöjd. Men plötsligt händer något. Håll i er, skriker pappa Ben. Men han är den enda som har något att hålla sig i. Alla de andra far handlöst upp i taket där de blir hängande. Vad var det som hände? Jo, luften tog plötsligt slut. Urania har hamnat i en luftgrop. Och hon sjunker rakt ner. Rakt ner mellan gapskrattande fula molngubbar som tognat upp sig. Hon faller och faller och hela tiden sitter hedenhösarna och deras fyrbenta vänner som fastklistrade upp i taket. Hjälp! Vi åker ner i vattnet och vi som knappast kan simma, skriker Knota och barna. Lugn i kabinen, klackarna i taket, ryter pappa Ben. Här ska inte åkas ner i något vatten. Hej hopp, Urania! Lägg på ett extra kol. Mera sprutt på uranklivningen. Och undra på att de nedersta molngubbarna ser förvånade ut. 10 meter från de fräsande gröna vågorna rätade Urania plötsligt ut eldsvansen igen och stack snett uppåt som en raket. Alla passagerarna dunsade förstås i golvet, men tack vare den heltäckande mattan blev det inga brutna ben. Bara några blåmärken. Färden går vidare. Vinden har frisknat. Molngubbarna har blivit både molngummor och molndjur som söndertrasade och vindpinade far fram över himlen. Titta! De där liknar pappa och mamma, ropar Frisa. Och där flyger hövdingen vita fjädern iväg. Och där är Mura och Urax. Och våran vita kisse. Och där kommer min bisonfästman, bölar Mura i fönsterbloggen med gråt i rösten. Inget bölande här, skriker pappa Ben. Vad hjälper det att du bölar och gråter? Mister du en så står det 1000 åter. Södra bergen där hemma är fulla av snygga uroxar. Pappa Ben kör lite fram och tillbaka för att Sten och Frisa ska få titta på molnfigurerna. Sen sätter han rak kurs igen. Men hur kan han göra det? Sätta rak kurs?
Han har ju ingen kompass. Jo då. Kompassen ombord heter Hårfagre. En hårfin kompass. Alla hästar hittar ju hem. Och varje gång pappa Ben känner sig osäker om kursen så tittar han på hästen. Ditt Hårfagres nos pekar, däråt ligger Stockholmen. Här ser vi nu Hårfagres huvud stängt åt höger och pappa Ben måste göra en högersväng. Världens första flygresa över Atlanten gick jättefort. Sedan man passerat England och Nordsjön och Danmark är man, hur konstigt den kan låta, redan inne över Stockholmstrakten. Titta! Där nere ligger Södra bergen, ropar Flisa. Och där är stora rullstensåsen där nallarna bor, hojtar Sten. Och där, mellan de vitskommande Norrström och Söderström, ser vi våran Stockholmen med den gula bron. Den ser ut som ett träd här uppifrån. Vi kör väl några extra varv, säger pappa Ben. Det dröjer nog innan vi får se vår hembygd så här lite grann från ovan. Men vad nu? Hörde du Knota? Plupp, sa det. Uranet tog slut, precis lagom, klart för landning. Spänn livbältena. För sådana hade man grejat efter den där luftgropen. Själva landningen gick som man kunde vänta. Sagolikt, ja, rent otroligt perfekt. På ängen på västra sidan av Stockholmen. Och här besöker vi familjen Hedenhös 14 dagar senare. Jetplanet Urania har med ekenskisarnas hjälp ställts på högkant och blivit utsiktstorn och lekstuga för barna med hiss och balkong. Sten och Flisa och mamma Knota och Kissen är jättelyckliga att vara hemma igen. Och pappa Ben berättar för gamle Konkis om löpande bandets rödrandiga hästar och bakvända kärror. Hårfagre är glad att få slippa det sträva präriegräset. Och Urax är lika glad att äntligen få lyfta benet mot en vanlig stockholmsk bondtall. Och Mura, ja hon har alldeles nyss fått en liten, den verkliga Amerikasouveniren. Får jag presentera min bisonson Buffalo? Bölar hon med viss stolthet i rösten. Efter Amerikaresan njöt man ännu mer av umgänget med ekenskisgrannarna, som i öronen på skaft lyssnade till alla berättelser om indianerna och prärien och jäktet där borta väster. Men nu skulle hedenhusarna stanna hemma och verkligen njuta av det stockholmska lugnet. Ja, nu, sa pappa Ben och slog flintkniven i frukostbordet. Nu får det vara slut på kringflackandet. Nu har vi varit i Urjork och sett dumma höghus och rödrandiga hästar och bakvända kärror. Men den där hövdingen Vita Fjädern var väl smart, sa mamma Knota. Och tänk vad Flisa och jag fick sova i sköna sängar i Egypten. Och kissa i fint bemålade pottor, sa Sten. Först trodde de ju att vi var några små vilddjur från något urland, sa Flisa. Ja, men det var ni också, sa pappa Ben. De där egyptierna är tydligen flera tusen år före oss. Och Stockholmstrakten ska nog fortsätta att vara ett urland i flera tusen år till. Kossan Mura var nog den som hade svårast att glömma Amerikaresan. Hennes bisonson Buffalo var en riktig kille nu. Mamma Mura kunde riktigt se hur han växte. En vacker dag sa han: tack snälla mamma för mjölken. Gräs smakar faktiskt bättre. Och snart kunde Mura presentera en verkligt fullvuxen bisonoxe för familjen. Pappa upp i dagen, råmade hon stolt. Fast mycket tamare och snällare. Men vad skulle man sysselsätta Buffalo med? Att dra hem timmer från skogen? Nej, till det hade man ju Hårfagre. Men fälla timmer? Se, det kunde inte Hårfagre. När vintern kom var Buffalo jättelycklig att få hjälpa pappa Ben. Först stångade han tallarna från alla håll, precis som bufflarna på prärien. Och sen buss på dem.
Hårfagren var nog lite förtörnad på Bufflo ibland. Särskilt när Bufflo gjorde sig till och bar hem timmerstockar. Men annars var de bästisar, eller hästisar, som Hårfagre uttryckte saken. Timret som fälldes den här vintern blev till en bastu. Håll naturen ren var pappa Bens valspråk. Och till naturen räknade han även människorna. När bastun invigdes var därför flera Ekenskis familjer inbjudna. De skulle få se hur man höll sig ren och frisk. Tjosan hej! Ropade pappa Ben och gjorde en jätteflott dykning ner i den upphuggna isvaken. Hejsan tjo! Som mamma Knota och följde efter på frontemersvis. Och sen kom Sten utkoppandes. Och sen Flisa. Ekenskisarna runt vaken skrattade förstås och tyckte att hedenhösarna var helt knasiga. Själva var de ganska lortiga av sig och badade inte ens på sommaren. Vattnet var till för att dricka och fiska strömming i. Så när pappa Ben, röd och rosig efter badet, ropade hejsan, kära Ekenskisar, stig in och prova bastun, lommade alla skrajsna iväg. Alla utom en. En väldig skäggig Ekenskis som kallades Snagge och som hade sin toviga hustru Tova och barna Borstis och Rufsa med sig. Nej du, hedenhösare, oss lurar inte, sa han. Vi har inte haft en droppe vatten på oss sedan vi föddes. Ja, det syns och känns, sa pappa Ben. Ett bra lortlager skyddar skinnet, skattade Snagge. Särskilt på sommaren, där man inte har vargskinspälsen på sig. Ja, men nu är det vinter. Ta barnen med och stig på, ropade man Knota från bastudörren. Nej, stockholmare, sa Snagge. Ni mallar er med en massa nymodigheter. Ni har skaffat er häst och ko och dricker mjölk och tvättar er. Nej, tack för oss och adjöss. Snagge sparkade hem över isen på sin medförda stubbstötting. Hem till den så kallade Grobianbyn som låg uppe i urskogen på andra sidan sjön. Jag tycker att du var lite dum mot hedenhösarna, sa hustru Tova. Han gör verkligen någonting för att få stenåldern att bli lite drägligare. Om du inte var så lat så kunde du också fånga en vildhäst och en vildkossa och börja fiska. Och gå i vattnet och bli blöt och tappa lortskyddet. Aldrig med min fot, röd Snagge. Lite strömming och färskt ut lax skulle du inte vara så dumt i omväxling med allt segt vargkött, sa fru Tova. Det där med mjölk, vad är det för något, sa lilla Rufsa. Och tänk att få rida på en tam vildhäst, ropade Borstis där bakom medarna. Inte ett ord till, röd Snagge ilsket. Stubbstöttingen flög fram över skarsnön. Ja, så var det grön vår igen. Pappa Ben har plöjt och harvat. Och går nu och sår sin vildhavre. På ängen är det mjölkningsdags för kossan Mura. Medan Bufflo ligger och idisslar det frodiga vårgräset. Han har varit arbetslös ända sedan vinterns trädfällning och har en dunkel längtan till den vida prärien som han aldrig sett. Han trivs inte riktigt bra på Stockholmen. Och här ser vi åter familjen vid frukostbordet. Och åter drämmer pappa Ben flintkniven i bordet. Det är en sak jag måste säga och som jag grunnat på så länge. Här går vi på våran holm och njuter av sol och badvattnet. Men jag kan inte glömma den där lortgrisen Snagge och hans familj.
Hur har de det där uppe i sina usla riskojor? Jag har svårt att riktigt glädjas åt vårat lilla välfärdssamhälle medan grannarna lever i smuts och elände. Så klokt du talar, Ben, säger Marva Knota. Snagge och hans tovägga Tova är nog egentligen lika fint folk som du och jag. Även om de verkar lite oborstade. En benkam skulle nog göra susen. Lite vatten. Ja, men de har ju vattuskräck. Jag har hört att de springer in i kojorna och gömmer sig så fort det kommer en regndroppe. Rädda att smutsen ska regna av dem. De tycker nog att vi har riktiga mallgroder som tvättar oss och det, sa Sten. Både Rufsanes bror Borstis såg riktigt trevliga ut. Jag skulle vilja leka med dem i sommar. Avgjort, sa pappa Ben. Imorgon bitti paddlar Sten och jag till Snagges, Grobianby. Jag ska med också, sa Flisa. Jag ska visa Rufsa min fina docka. Och tidigt nästa morgon gled pappa Ben stolta hovgaleja längs strandängarna. Vi kanske kan fånga några laxar på vägen, sa pappa Ben. Så att han Tova kan laga till lite fisk för en gångs skull. Av tallegren är din kind så len som mamma klappar och stryker. Ett talleskott i din tummetott som sitter i munnen och smakar så.